Hej, så nu så tänkte jag passa på att göra en liten video. Och dagens video är till ära av två produkter. Och då tänker jag jämföra, man ska väl säga en budget versus high-end, men en är lite dyrare än andra. Men inte det som är meningen, utan jag tänkte, vad säger man, jämföra dessa två produkter och se vilken jag tycker är bäst. För att det är två stycken liknande och man har väl sett denna på reklam ganska mycket. Men inte denna lika mycket. Vi kan väl börja med den här Nivea. Och det är den här In Shower Body Lotion. Och vi har den i Nourishing Coco. Och den ser i alla fall ut så här. Se om ni kan se, det alltid blir för ljust. Och det är då en duschkräm som man tar på sig efter sin vanliga tvål. Och den ska då återfukta... Se vad säger den att ska göra. Okej, det står inte. Men den ska i alla fall återfukta kroppen och den funkar som en body lotion fast i duschen. Så när man går ut så bör man inte då smörja sig igen då. Det är lite det som är tanken. Och denna luktar då lite svagt kakao med bland annat med kokos skulle jag vilja säga. Och den kostar, ska vi se här, kolla upp det här i förväg, jag kan aldrig vara så förberedd. Den kostar 65 kronor på Lyko, men jag betalar nog 59 för den på Maxi, Flygstan. Jag tycker den fungerar hyfsat bra ändå för det priset. Det jobbiga är väl att man måste, eller det är bäst om man typ efter träning så där så brukar jag ju få tvätta mig med en duschkräm och sen så använda denna då. Det är lite jobbigt om man glömt duschkräm och så har man bara den här. För den rengör inte så mycket utan det är bara som en body lotion. Och det är därför den heter In Shower Body Lotion såklart. Och den är No Moisture Skin. Men jag hade väl önskat att det kunde varit en 2-in-1 produkt lite. För då hade det lite underlättat att ta med sig lite mindre shampooflaskor till gymmet. I alla fall för mig. Och det är bara min personliga åsikt. Men i alla fall, den ser ut här. Men så hittade mamma denna Aqua Special Care Moisturizing Shower Oil. Och den är för very dry and sensitive skin. Och det står att den gently cleanses sensitive and irritated skin. Moisturize and protects. Och det är utan parfym. Och det är en pump. Först, den är på 300 ml, denna är på 250. Och denna som är jätteljus just nu. Kostar 109 kronor. Och nu kollar jag på apoteket. Kronan heter den, ja. Men jag tror att min mamma köpte den i stan. Och kanske är lite billigare. I alla fall det är en pump. Och denna formulan är lite mer rinnig. Då den ska både rengöra och återfukta. Och det är det jag verkligen gillar med den här. Den luktar inte så mycket. Väldigt mild mot huden. Och fungerar superbra. Den täcker både det här med att jag vill kunna tvätta liksom kroppen och återfukta den samtidigt. Eftersom det är både oljor och annat som är bra här i. Så att, oj. Och den ligger på golvet. Så på det sättet tycker jag den är väldigt bra. Minus är då att det står att den är för känslig och torr hy. Eller hudtyper. Men jag har fått... hemska utslag av den här. Jag vet inte varför. Och jag vet inte om det är den så jag kan inte riktigt skylla på den. Men jag har slutat använda den nu och det har faktiskt blivit bättre. Först trodde vi att jag var allergisk mot ägg eller mjöl. Men det var jag inte. För att jag slutade med det också men det kom tillbaka. Så jag slutade med denna och det har faktiskt hjälpt jättemycket. Nu vill jag inte säga att det är så för alla. För att jag har väldigt, väldigt, väldigt känslig hud och hy för den delen. För att... ja, jag har alltid varit det och jag reagerar väldigt starkt mot vissa produkter. Men annars, jag tyckte den var jättebra innan jag fick utslag. Så att den är ju väldigt bra för känslig hy. För min syster, hon fick ju använda den när det därför jag köpte den. För att hon har eksem nu på vintern och sådär. Så att den är väldigt bra. Om man bortser från att jag är väldigt känslig och reagerar. Så därför tänkte jag liksom göra en liten jämförelse med dessa två. Men alltså positivt med den här, den är ju det är att den återfuktar hyfsat bra. Den luktar väldigt gott och väldigt len och väldigt krämig på kroppen. Och det negativa är väl att den
Den kan vara lite för tjock konsistensen, att den inte rengör också utan bara fungerar som body lotion. Men dock så tycker jag att den är väldigt prisvärd för så mycket produkt som man får. Och över till denna då skulle jag säga det positiva med denna är att den är lite mer följsam, den är lite tunnare i konsistensen. Och den är väldigt, man känner att den är lite såhär oljig och den återfuktar huden på ett bra sätt. Så att där tycker jag att den också är bra och den rengör, så det är bara plus. Det negativa är väl att det är en pump och det kostar lite mer, men jag skulle säga att det är lite bättre kvalitet eller högre kvalitet på Akos produkt än på Niveas. Då den är framställd för just sensitive skin. Men det är ju mer bara en smaksak eller personlig sak om man vill ha en som är liksom, ja, för känslig hy. Men då lite mer negativt att jag reagerade starkt på den, men det skulle jag inte vilja säga är produktens fel i sig. Så ja, jag tänkte bara visa hur konsistensen ser ut. Och nu sitter jag här, jag har ingen handduk eller någonting, så vi får se hur det här går. Det luktar otroligt gott i alla fall. Se, vi tar lite här. Så här har vi då Niveas. Som ni ser är den väldigt tjock, den åker liksom inte ner. Den glider lite någonstans. Men så ser den ut. Och sen så då den från Ako. Ska vi se om vi får ut lite. Den är väldigt rinnig. Ja, nu ska vi se här om det här funkar. Får ni göra så. För där, den, ni ser hur rinnig den är. I jämförelse med Niveas. Och den är verkligen som en olja. Men plus en duschkräm i. Så det tycker jag är riktigt, riktigt bra. Ska vi se om vi kan jobba ut. Vänta. Så. Kan jobba ut Nivea så här. Vi ser ju det blir typ som en body lotion som man har på sig dagligen. Men att det liksom, man kan duscha av den. Och det är väl det liksom roliga konceptet. Men så där så blir den efter man har jobbat in den i huden. Medan Akos, den... den är som en helt vanlig duschkräm fast den återfuktar samtidigt. Så det är mer en smaksak vad man tycker om att ha för produkter. Dock så vill jag verkligen rekommendera Nivea för dig som har torra händer eller armbågar. Jag brukar alltid använda den. För jag hatar, jag tror inte jag kan vara den enda. Jag hatar att gå runt med kladdiga fingrar när jag smörjt in mig. För då kanske man måste gå på toa, tvättar man ju av handkrämen man misstagit på. Eller så måste man liksom, man kanske gör mat eller man diskar. Och så är det jättejobbigt. Men då brukar jag bara ta den här. Och smörja in händerna. Och sen så bara skölja av under vattnet. Och då är de återfuktade. Superenkelt. Och det håller ganska länge. Och man har inte kladdiga händer. Det är jättebra. Men det var allt för denna videon. Nu så tänkte jag faktiskt att jag ska spela in en sån här sminkvideo. Med de nya produkterna jag har snackat om i en annan video. Så om ni vill kolla på den så får ni hålla utkik. Så ses vi i nästa video. Hejdå!